För en stund sedan så uttryckte Moderaternas utrikespolitiska talesperson en herr Wallmark följande. Det talas om hur Europas gränser kan öppnas. Själv vill jag se nordisk samordning. Det verkar dock inte finnas starkt stöd för det i Danmark. Hellre mot Tyskland än mot Sverige. Men det är mycket negativa konsekvenser. det får för vad som hittills betraktats som en gemensam Öresundsregion mellan Skåne och Själland. Jag har med en skriftlig framställande fråga försökt pressa den svenska regeringen. Ansvarig minister, Anna Halberg säger till Sydsvenskan att hon har intensiva kontakter. I samma tidningsartikel konstaterar jag. En fortsatt stängd gräns kan inte ses som något annat än ett misslyckande. Både av den svenska och den danska regeringen. Jag är lika kritisk till regeringen i Stockholm som den i Köpenhamn. Ja, han får väl säga som Margot. Vi förlåter er aldrig. Och vi får väl önska herr Wallmark ett varmt lycka till med det här i fortsättningen. Det är tempoökning. De dåliga nyheterna hopar sig alltid på fredagar enligt traditionell svensk historia. Man gör så för folk har det lite sämre över helgerna kort sagt. Myndigheter hör oftast av sig framåt helgen. Och, eh, det är fredag den 15 maj 2020 och det är dags för Fredagslys. Ja. Vi befinner oss i en mycket märklig situation i Sverige och det här har vi sett till alldeles själva att hamna i. och Vi ska väl säga först som sist att vi är djupt och varmt tacksamma för de insatser ni gör i form av att stödja den verksamhet som vi bedriver här. Hjälper till att sprida och dela information så mycket som ni gör. Hjälper till att få människor att prenumerera på Youtube kanaler, följa på Palantirbloggen. och eh, hänga med på Facebook-sidor och hålla er informerade och sprida det till era, era vänner. Det går jättebra! Helt enkelt! Och eh, händelseförloppet som sådant i vår omvärld, det lämnar ju en del att säga idag. Och eh, vad... Var egentligen ska man börja någonstans? Jo, egentligen skulle vi börja med oss själva då som alltid. Och eh, det är väl så att vi är ju kärnan i det här och det börjar allt fler människor att förstå. Och eh, man kan väl säga någonstans att eh, den svenska folksjälen är väl kanske inte så mycket att bevara egentligen. Och den svenska kulturen kanske inte heller är sådär våldsamt mycket att bevara med avseende på att vi faktiskt befinner oss där vi nu är. Och det är av en anledning och den anledningen är vi själva. Vi har en situation där, ja, så att säga, enskilda intressen har lyckats styra och kontrollera det här landet under väldigt långa tider, eller lång tid till och med. Så. Och det har till och med lyckats sprida sig ut över planeten jorden på ett ganska så otrevligt sätt för omvärlden. Och nu kan man säga så här med avseende på herr Wallmarks ingress till det här fredagsmyset. Att nu verkar det knacka på dörren om man säger som så. Och det är vi som får knacka för att komma ut. Andra vill inte ha med oss att göra helt enkelt. De förstår var den djupa statens kärna är belägen och de kan inte göra politiskt trovärdigt vad egentligen det är som händer. Och eh, naturligtvis, här flaggar man upp för att eh, en våg av ohälsa är på väg in över landet. Och Man säger att det är WHO och det är klart när alla människors känslogrunden, värderingar hamnar upp och ner och ingenting som var värt något tidigare blir värt något sen. Ja, då är det ju lite som det är, kort sagt. Vi kan väl i alla fall vara ja, tacksamma för att vi har en viss mental förberedelse på sina eller på några håll i alla fall. Och eh, Det här kommer att komma in i landet här på en rad olika sätt nu. Det gäller allt från ekonomi till vad vi har trott var hedvärda och välvilliga människor. Som allt det här kommer att bli någonting helt annat. Och ja, ekonomi ligger ju naturligtvis svensken om hjärtat eller varmt om hjärtat. Så har det ju alltid varit och det kommer få oerhörda konsekvenser för den svenska ekonomin, det som nu håller på att ske. Det man har lyckats med konstigt att göra då, det är de här, den här strategiska planeringen och de så att säga, strategiska företag, de företag som skapar strategiska produkter. De här grejerna man lyckats kombinera över tid och rum på ett sätt som har skapat synergieffekter så att det har så att säga, slutat med att man kontrollerar hela länder. Och Vi har ju talat om det här massor av gånger på föreläsningar, i de här klippen och i artiklar och så vidare. och Och så vidare. Och, eh, det är så om man tittar på Latin eller Sydamerika då och Mellanamerika så finns det ju, det är som ett praktexempel, det är bara liksom ett långt pärlband av samma företag på alla platser och i alla länder och där har man alltså man har kontroll över så att säga, ländernas centrala nervsystem genom telekominfrastruktur, man har kontroll över blodbanorna, alltså blodomloppet, genom då kraftförsörjningen och det blir liksom inte mycket kvar av den här organismen utan kontroll av, över de här delarna och där styr man allting. Det är så naturligtvis, att man, bankerna är internationellt reglerade men där ska man också ha klart för sig att eh, Ingevis har suttit som ordförande för baselkommittén länge, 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 länge och styrt bankregleringarna och det av en anledning naturligtvis. Börsen, då ska vi säga så här att det är lätt att se nu om man tittar övergripande då att penningtvätt tycks, i banker tycks förekomma mest där Nasdaq finns. Nasdaq finns, ja New York naturligtvis, men också i Stockholm och också i, eller även i Baltikum. Häpnadsväckande nog. Och den måste som sagt gå genom en telekominfrastruktur. Så enkelt är det med den saken. Och det är som sagt inget svårt att bli finansstjärna om man har informationsfördel. Det gäller där som annat. Det går inte att göra några affärer med någon på något sätt utan att ha rent fysiska möten då, utan att en del har lyckats snika till sig information om det. Och Det här har pågått hur länge som helst. Och eh, Vi ser hur <hör> man från omvärldens sida helt plötsligt börjar så att säga spela over the top-argument. Det är så att säga, föga trovärdigt att eh, strategerna bakom Greta Thunberg tycker att det är en bra idé att hon ska ställa upp som virologisk expert i CNN. Att CNN dessutom är strategisk partner med Expressen, det gör ju inte saker så där jättemycket jätte bättre. Vi kan väl också vara ganska så säkra på att som vi har sagt att det här upptåget med Ilja Bakljan med avseende på hur Andreas Cervenka uttrycker sig idag i Dagens Industri angående Ilja Batljan, så kan vi vara ganska säker på att det här är någonting som har ganska stor signifikans. För igår så åkte Sab ut från Nasdaq och, ja, och, och var så att säga som referensaktie där. Och in åker alltså Ilja Batljans fastighetsbolag. Och då ska man också tänka på att Ilja Batljan satt faktiskt gripen eller frihetsberövad förra veckan och aktien på det här bolaget rasade med många tiotal procent. Och så fungerar det naturligtvis inte i verkligheten utan att någon har lagt ett planerande finger och knuffat på i en viss riktning för att det ska bli på ett visst sätt. och <håll> Greta hon håller naturligtvis inte måttet i de här sammanhangen och hon lyckas med att reta upp hela omvärlden såklart, givetvis. Och det är ju det som är själva tanken bakom hela spektaklet. Det är just vad hon ska göra och det är för att ena omvärlden mot någonting och få omvärlden att se och förhoppningsvis kanske också få svenskar att se någonting. Men den uppgiften ligger alltså främst på oss själva att nå insikt, att upplysa vår omgivning och påtala hur situationen ser ut. För att därigenom öka den allmänna medvetenheten och det är helt livsavgörande helt enkelt. Och eh, naturligtvis, det finns en och samma part på plats i Kina och Ryssland som det finns i USA när USA förlänger det här presidentdekretet eller så att säga executive order då om telekominfrastrukturen. Och så att säga utredningen skulle vara klar idag. Det har jag inte sett något av än. De har inte vaknat riktigt där borta. Så här är fredagsmystider, Men det kommer kanske under dagen och om inte så är den i alla fall förlängd nu. Och i USA är det ju då lite lätt rörigt. Skulle man väl kunna kanske säga då då. Och eh, det här spelas ihop av eh, Kina och Ryssland och USA. De har samma gemensamma problem i det här. Så när eh, Donald Trump säger att eh, han tittar på kinesiska företag på New Yorkbörsen då, på Nasdaq speciellt, så ska man ha klart för sig att när han säger att det finns listiga killar som hedgar mot och för alltså uppgångar och nedgångar på börs och kursrörelser och tjänar pengar på det. Så att, så att säga, småsparare och sådana människor som tittar på aktiekurser direkt, så att de blir alltid lurade i de här sammanhangen. Och det är det som är den stora fördelen med att alltid ha kontroll på vad alla gör, alla, hur alla agerar. Den här hinner ju inte komma fram den här signalen när den är avläst någonstans. Och därifrån agerar datorer på det här. Och ja, så kan vi inte ha det när man har en sån finansiell industri. Och för övrigt ska man ju ändå ställa sig frågan, och det kommer människorna att få göra inom kort, att vad ska vi med en sån här finansiell ekonomi till överhuvudtaget? Vad producerar den för någonting? Eller är den bara belastande den gamle? Ja, och den är inte så lite belastande nu heller. Det tror jag faktiskt att många har förstått. Åtal är väckt mot eh, flera Swedbankanställda i Lettland. Inte ett ord om eh, SEB ännu så länge. Och eh, som sagt, det kommer fram mer i den delen. Och eh, vi kan nog inte så att säga, precis förvänta oss att det kommer gå så där jättebra för de svenska bankerna i det här sammanhanget. Att då, så att säga, Handelsbanken försöker slå upp brandväggar. Det är ju som det är, men som sagt, de sitter ganska hårt ihop om vi säger som så i det här klustret. Och eh, vi sa det för hundra år sedan då, redan innan allt det här började, till och med innan 2008-krisen, så sa vi det att ska man komma åt det här svenska banksystemet, så eller så säga det globala banksystemet, så är den smartaste vägen naturligtvis att ta det genom Baltikum. För där på den tiden så var det ju då otroligt, ska vi säga, vidlyftigt kanske, så att säga. Moraliskt lite svävande kan vi väl uttrycka det som också. Och eh, som sagt, och det här med att vinna på börskasinot med informationsfördel, det är ju vad det är. Och eh, det här har pågått väldigt, väldigt länge då. Så det har egentligen aldrig varit några andra rena rigade verksamheter. Och ja. Det är klart att när omvärlden upptäcker det så kommer inte glädjen stå högt i tak och vi får vara glada att de inte slår igen dörrarna hårdare i ansiktet på oss i förhållande till vad de gör just nu. Då. Och Donald Trump han varnar naturligtvis Kina för att han kommer kanske stänga av alla handelsförbindelser helt som en konsekvens av den här coronadebatten och det som gäller då det är naturligtvis att det gäller att stänga handelsleden för den djupa staten, de företag, djupa statenföretag som finns i Kina och de företag i USA som bedriver handel med de företagen i Kina. Det är så att säga någonting som sker utanför och eh, de här strategiska produkterna har en otrolig roll i det här därför att genom att planera för de här strategiska produkterna hela tiden, så styr man ju så att den teknologiska utvecklingsnivån i samhället också. Och där är det som så att där planerar man hela tiden i långa försteg. Vi var inne på det här tidigare i förra klippet. Och Man släpper inga produkter som så att säga inte är förberedda i så att säga, i ett större sammanhang i, ett system, i det här systemet, när man ska nå de här synergieffekterna. På så sätt så lyckas man styra samhällsutvecklingen hela tiden. Och det är mycket, mycket... Ska jag säga? Osannolikt att ha så mycket med religioner och rymdödler och klaner och ja, allt vad man kallar det för. Det, det här är liksom... Det här är hard facts, alltså. Det, det är hårda fakta och ingenting annat. Och det är bara att titta hur det här har fungerat över historien. och Det här kommer att lösa upp sig nu. Det ser vi också nu hur så att säga man börjar förmedla nyheter och man börjar förmedla information för att luckra upp det här bakåt i historien. Det här är gammalt och ett gammalt system som man har använt sig av länge. Under hela 1900-talet har man använt det här. Och, eh, det är ingen slump till exempel att det första en bank gjorde var eller som SE-banken gjorde, och började hålla på med järnvägar. Det är klart man fattade ju liksom att det är ju jätteviktigt att ha järnvägar för att kunna forsla de här strategiska produkterna, strategiska naturresurser. Eller styra naturresursflöden, eller strategiska naturresursflöden. Det är ju så att säga helt centralt. Det är givet att man börjar med telefoner. Det tror någon det. Det är ju så man hela tiden har tänkt i de här delarna. Sen har det naturligtvis i andra sammanhang har det funnits en kortsiktig girighet, bank för pengar. Det är naturligtvis ett, men den långsiktiga planeringshorisonten för att det inkluderar alltså företag med den verksamhet som klarar av att styra hela samhällets utveckling i givna riktningar. Och sen så att säga utefter det så tar man tag i de här opinionsbildningsdelarna och utbildningsdelar så att säga för att så att säga forma Mindsetet då på befolkningen. Alltså det är så här, ja, den mentala dispositionen. Vad tycker folk är bra? Vad tycker de är dåligt? Vad vill de? Hur prioriterar de? Alltså, rita deras preferenskartor, brukar man säga i sådana här sammanhang också. Och det här är ju liksom, det är lite tråkigt med det här, det är att det här finns ju faktiskt folk utanför som känner till de här sakerna. Ganska så väl dessutom. Men som väljer då att istället sitta på sin kammare och tänka på sin egen plånbok. Och Mycket beroende på det är... Det är därför alltså som vi befinner oss där. Det här hade ta slut för länge sedan annars. Men som sagt, de har tänkt på sitt och det är väl en så typisk svensk ja, reaktion som man kan tänka sig. Det blir inte mer svenskt än så egentligen. Och... Eh, det här med att ifrågasätta vad som har varit och inte, det kan vi ju lugnt konstatera är på väg upp i ljuset av verkligheten. När eh, i USA nu så har då den före detta presidenten Obama hamnat i, så att säga, lite trångmål då då. Om vi uttrycker oss lite sådär bussigt. Så, ja. Ja, några drar till och med till att säga att det finns ingenting som är värre under hela den amerikanska historien. Möjligen är det så, alltså. absolut. Det kan, det kan vara så, det ska man inte kanske sticka under stol med. Men eh, vi kan i alla fall vara helt säkra på att det kommer att komma fram en hel massa riktigt häpnadsväckande saker i det här. Och... Eh, det här kommer naturligtvis att mötas då av en hel del opinionsbildning. Men för att stämma av det då, då Så att säga den här opinionsbildningen som kommer. Så gör man nu så här att man till exempel från ryska ambassadens sida i, New York, eller i Washington då, Säger åt New York Times att de får ju så att säga verifiera eller dra tillbaka rapporter om det, när det gäller till exempel Corona och hotar med rättsliga efterspel. och då är, det ju trott, då är det så också att det går inte för en tidning med någon trovärdighet att ge sig på en stor en världsmakt. Liksom. Det, det går inte. Så där har man ju så att säga satt en gräns nu för hur yviga de här medierna kan vara i sin nyhetsrapportering. Och det är en rätt så stor skillnad. Nu har man så att säga ritat om spelplanen rätt ordentligt. Och... Eh, vi kan väl också ta upp så här att eh, det är ju liksom eh, uppenbart nu på flera håll att Greta blir världsexpert på Corona. Alltså, I Israel så gör man ju naturligtvis jättespeciella saker. Då man, man säger då liksom att eh, man ska då stoppa chip i barn då och se till att de håller då avstånden och det här kommer ju naturligtvis hela jorden tycka är en sådär lagom bra lösning och tycka att det låter vi nog bli egentligen. Va? och Det här är ju så att säga over the top signalering så det räcker och vi skapar omvänd opinion hela tiden. Alltså det är reflexiv kontroll då som man använder sig av som metod. Och det är, det är liksom ingen risk att annat än i Sverige att de går på sådana här grejer. Och <kör> samtidigt då <hör> När det här händer så händer en massa andra saker. Det är ju nästan hela tiden nödvändigt att beskriva förloppen parallellt hela tiden. Och inte så mycket konsekutivt, alltså i tiden så här, sekvensmässigt. Utan det är ju nästan hela, och det är precis med den här, som med den här strategiska planeringen för synergieffekter. Det är hela tiden vad som händer parallellt som kommer vara den Fälla, så säga, fälla det större avgörandet för den kommande utvecklingen. Och Folk har ju liksom svårt att inte bara titta på bollen så här utan, eller läsa spelet. vad befinner sig de andra spelarna någonstans och vad gör de för någonting just vid det tillfället? Där ligger en så att säga, betydlig eller betydande svårighet just nu då. Och eh, när den här Richard Burr då, som är ordförande för senatens kommitté för underrättelsetjänsterna. Så han avgår nu för han har hållit på och gjort massa aktieaffärer som han inte borde ha gjort. Och Han har med all säkerhet gjort en del annat också. Men det kommer väl i en senare fråga, bli en senare fråga. Och det, här, det sker samtidigt som Lindsey Graham lanserar att han kommer att plocka in en rad människor ur Obama-administrationen för förhör gällande Crossfire Hurricane. Då. Eller Operation Crossfire heter de Ja, Det är ju någonting som är, alltså det har med varandra att göra då, så att säga. Det är underrättelsetjänsterna, ordföranden avgår, samtidigt gör Lindsey Graham som man gör. Och det är det här man måste liksom försöka tänka på, att vad händer nu bredvid här då då? egentligen och vilken roll spelar det för någonting? Det spelar alltså all roll i de här sammanhangen. Och då, För att de här grejerna ska, ska hela tiden kunna funka med de här eh, underrättelsetjänsten och de ska, hur de ska hålla på, då är de tvungna att koppla det då till företag. Då är det är ju givet det här med telekominfrastrukturerna och här och sen blir det kraftförsörjningen och så, vidare och så vidare. Så det här sitter liksom ihop i ett stort kluster och det är väl det som är den djupa staten då, egentligen. Då och, eh, det är lite komiska i det här det är att just nu, samtidigt igen då, ytterligare samtidigt som Graham och den här Burrs avgång, så gör Justitiedepartementet är så här att man börjar prata om antitrustlagar. Alltså lagar i USA som har varit till för, eller är till för att, sägs vara till för, ska vi säga så här, vara till för att just den här typen av strategisk planering för att nå synergieffekter inte ska uppstå. Därför att då blir det så att de här företags klustren precis som gamla IG och kommer att kontrollera precis allting till slut. Och I Sverige har vi naturligtvis ingen alls ja, verksamhet med, av, av den typen och det, det här är ju nästan lite sådär halvkomiskt därför att om man tänker sig USA då, Då vet alla ungefär vad det är för någonting. Ja, och, och det är ett stort land och, och sådär. Och, och advokater och sånt har de också, dyra är de också advokaterna där. Och då är det, väl, är det väl ändå någonstans så här att om de håller på med sådana här lagar då, då och det är känsligt där. Hur kommer det sig att vi har som vi har? Jag menar, de flesta vet ju vad Investor är för någonting. Nu börjar folk till och med kunna adressen då till Arsenalsgatan. Vad det är för någonting. Men det är ingen som tycker liksom på något vis ändå riktigt att, men det här med trust, Nej, det, det, Så kan det väl ändå inte vara riktigt va? Då skulle ju någon ha sagt, och sossarna skulle ju ha sagt något framför allt. Det, måste, det skulle de ha gjort alltså. Ja. Ja, och, och de har bara suttit på makten sedan... Och, och de har sagt mycket om tröster. och... Nej, det hade de inte. Nej. nej. Och det här är lite märkligt att det, trots att det har pågått så länge, inte har rest en röst namnet för att göra någonting åt det här. Aldrig. Så lättprostituerade och lättköpta har den svenska befolkningen varit. Och Det kan man säga så här, det förtjänar kanske inte omvärldens beundran i någon större utsträckning. Det får man nog ändå hålla med omvärlden om att den bedömningen är nog ganska riktig. Det är ju helt sanslöst egentligen att det överhuvudtaget har kunnat förekomma under så lång tid. Och... ja. Och man ska säga så här då, då. Förenta Staterna har ett särskilt intresse i det här fallet eftersom det innebär korsningen av antitrustlagar och immateriella rättigheter. Ett ämne som Förenta Staterna länge har studerat och som de har stor erfarenhet av verkställigheten av. Ja, det skriver alltså Justitiedepartementet i den här som kommer samtidigt, som bör avgår. Graham tänker att kalla in på förhör och så vidare. Då gör Justitiedepartementet så. Och då har Robert O'Brien varit i Sverige tidigare och uttryckt att det här är en fråga om det svenska rättssystemet. Ja. Och sen har han uttryckt, Ericsson är en amerikansk nationell säkerhetsfråga. Det är sådär jättemånga pusselbitar vi pratar om, sådär litet barnpussel med sex bitar på ungefär. Va? Det gäller bara att veta vilka bitarna är. Ja och eh, naturligtvis där på andra sidan så, alltså där, därifrån kommer vi väl så att säga, få vår egen mentala näring i den delen och, och se vad vi kanske borde ha tänkt på mer och inte tänkt på fullt så mycket kanske också då. då. Och eh, ja, då i, finns det då kongressledamöter som har börjat då med så att säga brottmålsutredningar i kongressen då, så att säga, i de här kommittéerna mot de här deltagarna i Crossfire Hurricane då. Och eh, det i sin tur kommer naturligtvis att leda till massa saker. och eh, Men det här är ändå en, eh, vad ska man säga, en flerstegsprocess. Och vi kan säga så här att när Flyns advokat, har skickat ett öppet brev till Barack Obama och talar om det är publicerat över hela planeten nu och det här. Men det är ändå bara toppet på ett isberg det här med Flynn. För hur många fler amerikaner var det som fick sin identitet avmaskerad över tiden? Hur länge har det här pågått? Hur mycket har det varit? Hur mycket spioneri har det ägt rum? Och. Eh, när man då, så att säga, för, ja, försöker köra igenom lagar för att kolla på gamla servrar då. då och och se vad folk har varit på för sidor och såna här grejer. Ja, då kan man säga så här. Det är nog ingenting som kommer gynna den djupa staten i alla fall. Så mycket kan vi nog vara helt säkra på faktiskt. Det kommer inte att bli så. Det är alltid så att presidenten kan lägga in ett veto hur som helst då. Och... Eh, hur det här kommer slå in i Sverige på ett annat sätt är naturligtvis den här gamla kryptografhistorien med Boris Agelin. Och det här hade ju säga ett efterspel som gick ända bort i Argentina. Argentina är ett sånt, vad ska man säga, ett arketypland i så mått att det finns då Eriksson, där finns ABB och där finns Atlas Copco. Och Atlas Copco har en ganska så lång och god historia bak i Ryssland till exempel. Och eh, Det finns någonting som heter Rubelaffären och eh, den kommer vi att ta upp vad det lider här. Och eh, Det är ju knappt lyteskomik ens, skulle man väl kunna säga. Det är nog helt otroligt alltså. Eh, det finns lite om den på, om ni googlar den här Rubelaffären så hittar ni lite några gamla riksdagsprotokoll ifrån 1919 tror jag det är. Och ja, det är väl bara att läsa och förvånas skulle man väl kunna säga. I alla fall, den här Argentinaaffären kommer att leda in på kryptograf och kryptograf kommer leda vidare till Eriksson och så att säga få tidsdjupet för hur lång tid har det här egentligen försiggått? Och hur lång tid har, så att säga, de här synergieffekternas framväxt verkat ledande för samhällsutvecklingen eller som styrning? Och det dessutom i ljuset av, det under efter andra världskriget då, fanns antitrustlagar som Truman instiftade där då, just för att begränsa möjligheten för framväxten av sådana här konglomerat igen. Men en del har ju så att säga haft som verksamhetsidé att köra efter principen att verka utan synas och det har de ju lyckats med över hövan och rätt duktiga och händiga på att mutas har de uppenbarligen också varit. Och det får man väl säga har blivit ett rätt så stort problem på den här planeten med vad de här herrarna har hållit på med för någonting egentligen. Och det är väl inte så mycket att diskutera om när det gäller så att säga, den här för detta underrättelsetjänstchefen Flynn eller nationella säkerhetsrådgivaren, den första som Donald Trump hade då. Om, Donald, eller om Barack Obama har suttit och eller varit med om det här hela tiden. Han har ju så att säga suttit med minut, från minut ett i det här och medveten om vad som har hänt. Och ja, naturligtvis när en president har spionerat på den efterföljare tillträdande administrationen som politisk motståndare då så här. Och, ja, vad ska man säga, men det demokratisk process. Liksom. Nej, det var ju inte det då, utan det är som underrättelsetjänsterna genompolitiserade och allting är så att säga korrumperat. Varken mer eller mindre. Och nu ser vi rena desperationsåtgärder som uttryck för det här då på en rad olika nivåer och punkter. Island, och vi hoppar åt annat håll där, så att säga, det finns en del NATO-verksamhet, så kan man ju säga så här, när de ja, halshög och mördade alla bankirerna förra gången i begav och så vidare och bla, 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 bla och ingenting hände alls. Då, och sen blev det bara värre på Island alltså, och, och det enda som ökade dramatiskt var ju turistnäringen. Och jag menar trots allt så har de ju ingen, så att säga, någon produktiv infrastruktur med en fiske liksom. Och det är ju inte mycket att hänga julgran på det viset. Och ja, någonstans så går det ju en gräns då när, så att säga, man kan inte strama åt hur mycket som helst i ett land. Ekonomin alltså, utan att det blir så att säga inrikespolitiska konsekvenser. Och därför så tycker då Island mer eller mindre att Coronan är besegrad nu helt enkelt. De måste försöka, de har inte kommit så långt med de, dra de drakoniska och repressiva åtgärderna så att man kan hålla dem på mattan. Och det hade man aldrig kunnat göra på en liten befolkning, sådär 300 000 personer. Så nu får man så att säga öppna gränserna igen. Och eh, det är väl någonstans så att eh, om man ska ta det som så att säga, ett sammanhang så kan man säga så här att man Först om man Sankta Greta och gör henne till världsexpert på coronas frågor Samtidigt säger Boris Johnson att nej men vi ska nog ta tag i det här med fetman eftersom det är det största problemet. Det är flest folk som är tjocka med övervikt som dör på grund av övervikten då i corona. Ja och det, det är väl liksom... Och i det läget då så kapitulerar Island och säger att vi måste köra igång ekonomin. Det kan man säga i tre olika banor in på samma spår då. då. Eller så att säga tre olika förlopp som ligger parallellt. Och de beskriver ändå samma sak i grund och botten. Och eh, när det kommer till det svenska då så är det som vanligt att eh, det har ju varit fingrarna i överallt och naturligtvis så Boris Johnson, han börjar snacka om att engelsmän ska cykla. Det är inte det enda som händer i England kan man ju inte säga. Och eh, alla som klarar av att googla 5g, Ericsson England eller, något där, eller London, kan man, vad som helst. Alltså, ser vad det här, är. Alla ser att Vodafone köper sin kärnteknologi från Ericsson. Det tar en enda slagning eller möjligtvis två kanske. Ja, hur som helst så visar det sig då att det finns en en engelsk statlig instans då som pysslar med, så att säga, ja, höll på att säga energiomsättning, men ja, i, alla fall, i vart fall omsättning på statsledningar i Venezuela då. Det är ju lite anmärkningsvärt ändå. Och, och den här Guaido, Guaido, han har naturligtvis varit i farten och kontaktat de här då. då. Inte nog med han skrivit kontrakt då borta i USA då, men Ja, så det har inte han gjort, alltså. men det är för att sätta det här. Då. Och, men i England i alla fall så har man den här typen av instans. Då det är ju helt sinneslött. Liksom. Ja, men, men då är det väl konstigt då, för i Venezuela om man ska göra en revolution då, som Guido ska göra då, då då är det ändå så att han måste ju ha telekominfrastrukturen och han måste ha kraftförsörjningen. Alltså det, det, annars blir det ingenting. Det går inte att göra några revolutioner utan det där. liksom. Alltså, de, man, ni kommer ihåg när man tittar på TVn och så här, de, de tog TV-huset och nu tog de kraftstationerna och så dabbla bla, bla och så där. Ja, och det är ju de här grejerna på telefonerna. Ja, och de måste man ha, annars blir det ingen revolution, punkt slut. liksom. Ja, men de delarna kontrolleras ju liksom av en och samma part i Venezuela. Precis som Argentina och dessutom är det samma då. då. Det är samma gäng. Mm. Och då är det ju liksom lite lustigt att den, det gänget har också kontrollen i England då, då. Ja, och det var ju Margot sa ju det, vi förlåter er aldrig när det varit lite stelt med England ett tag där. Och den sämsta dagen i herr Wallenbergs liv, det var ju Brexit. Så vi, vi, det är liksom inte sådär skitsvårt pussel att lägga ihop alltså. Men men, det är i alla fall. De och sen för att koppla tillbaka till det här med den teknologiska utvecklingsnivån kan man säga så här att den här kinetiska delen av, eller kinetiska militära av de moderna krigen, de här sista fem procenten som egentligen spelar någon roll. Det, det har ju en tendens att bli så där att man, när indianerna skulle slåss med, ja, de vita då, då så, där, så blev det ju betydligt besvärligare, att dök upp kulsprutor till slut det, det blev ju inte så bra alls då. Det, det liksom, hela krigföringen blev förändrad då. Så hela taktiken och strategin behövde... Det gillades inte längre. Och om, i ljuset av, så att säga, coronan kan man säga så här. Är det jävligt lätt att ha då, i modern tid då, att ha 5000 man inlåsta på en yta 300 gånger 60 meter. Några våningar högt. Det är väl som klockrent för att sprida smitta. Den typen av verksamhet kan man nog säga så här, den har fått sig en förtroendemässig knäck. Så kan vi säga i alla fall och då har vi inte överdrivit det allra minsta. Och som sagt, omvärlden himlar med ögonen och tycker att svenskarna måste vara otroligt smarta som har dr. Greta som främsta företrädare i olika sammanhang och det kan man väl kanske tycka är ett ganska riktigt antagande. Vi har en mycket speciell tid att se fram emot. Det är naturligtvis så att man försöker trycka ner den här typen av information än hårdare nu. Vad heter hon? Annika Dahlstedt Dahlqvist. Läkaren hade varit ute och hon är ju inte så där bra kompis med Agnes Vold och det gick väl inte så bra när hon försöker diskutera på läkarsidor utan där finns det så en ganska så stor ja, konformitet i tyckandet. Det finns ju någon som betalar lönen. Och på den vägen är det. Och därför är vi extra tacksamma för att ni hjälper till och delar så mycket som ni gör och ökar gärna på takten hjälp till och få era vänner och bekanta att titta på den här typen av klipp och ta till sig den här typen av information. Stöd oss på gärna, gärna på Swish eller Patreon. Och eh, följ karlnorberg.se. Använd sökrutan när ni hittar någonting ni vill, något, ni undrar över, så säger i de här sammanhanget ett ord till exempel om ni tar då kryptograf till exempel och slår upp det så får ni flera sidor med artiklar om kryptografer. Det här sitter ihop med Boris Hagelin och historien, ja, fram till idag. Över och och så här. Till exempel och så information som att eh, Ryssland fick faktiskt två eh, kryptografmaskiner. Så de visste ju mycket väl vad västsidan höll på med. Och eh, det fick också Vietkong. De fick också krypt som de visste var amerikanerna var någonstans. Så det skulle bli lite effekt på motverkan helt enkelt. Så det är liksom dubbelt inuti det här. Alltså det måste man faktiskt förstå. Precis som det här med Kina, att det är en djupa staten i Kina. Det är en djupa staten i Iran, det är en djupa staten i Ryssland, det är en djupa staten i Turkiet och det är en djupa staten i USA. Och Sverige har ingenting annat än den djupa staten. Helt enkelt, det är institutionaliserad korruption. Det är ingen slump att vi har världsledande företag när det gäller korruption. Det är de här företagen som har pysslat. De är globala. De har pysslat med strategisk planering för synergieffekter. De här olika systemen är kommunikationsstyre naturligtvis med telekom då. Och ja, på den vägen är det. Och det här är omvärlden ganska trött på. Som sagt, vi önskar en trevlig helg och delar det här så får vi se vad framtiden för med sig. Nästa vecka blir ännu mer dramatisk helt säkert.